Uppgift nummer 11 eller 12. Hur ska du ska åka längd, bredd eller höjd med 1 cm hos denna rätt block? Vilket mått ska du ändra för att volymen ska ändras så lite som möjligt? Du kan börja med att du räknar volym är lika med. Jag har skrivit A, B och H där. Därför att volymen är A multiplicerar med B multiplicerar med H. Det är V. Så det originalet är 8 multiplicerar med 4 multiplicerar med 3. Kubikcentimeter. Så har vi 12 multiplicerar med 8. 96. Kubikcentimeter. Okay. Vi ska prova att A är lika med 9 cm, B är kvar som är 4 cm och H är 3 cm. Det är den som vi ska använda nu. Så V är lika med 9, det här är 9, inte A, multiplicerar med 4, multiplicerar med 3 kubikcentimeter. Så har vi 12 multiplicerar med 9, 18, 108. Så har vi 108 kubikcentimeter. Nu ska vi ändra B. Så A går vi tillbaka till 8 cm. Men B blir det högre. Så har vi 5 cm. Och sen H blir det 3 cm. Så 8 och 3. Exakt samma B som har blivit högre. Okay, så V är lika med 8 multiplicerar med 5 multiplicerar med 3 kubikcentimeter. Så har vi 15. 15 multiplicerar med 8 eller 30 multiplicerar med 4. Det är exakt samma sak. Så 120 kubikcentimeter. Okej, nu ska vi ändra H istället. Så A är 8 cm fortfarande. B är 4 cm fortfarande. H den här gången är 4 cm. Så har vi volym är lika med. A som är 8 multiplicerar med 4 multiplicerar med 4. Kubikcentimeter. Så får vi 16. Multiplicerar med 8. Eller 32 multiplicerar med 4. Så har vi 8. 128. 128 kubikcentimeter. Så ni ser här nu. Den som vi ska ändra så att vi får så lite som möjligt ökning. Är det basen. Det var basen som vi skulle ändra. Vi skulle höja den i ett. Så får vi så lite som möjligt. Ändrar vi bredden. Då får vi 120 som ni ser här. Ändrar vi höjden ännu mer. Blir det 128 ännu mer. Så det skulle vara basen skulle jag. Eller längden. Inte basen. Längden skulle jag ändra.